Hallå, nu har du tänkt att prata om hur man skaffar sig olika statusar. Ja, det är ju så. För killar som gillar att fiska så är det ju väldigt bra att lägga upp en bild på en stor fisk. Medans för andra killar så kanske man vill lägga upp en bild när man är vältränad. Medans andra killar kanske vill lägga upp en bild på sin dyra, fina, extrema bil. Eller på några andra prylar de har. Som de tycker är väldigt häftiga eller extrema. För det tycker folk kan ge en bra status. Ja, sen vid jobb, då är det bra att man måste ha en bra status för att kunna få bra jobb. Då är det bra för att man ska komma ut i sportfiskebranschen att ha bra, väldigt bra bilder på en stor fisk eller liknande. Ha bilder på stora fiskar och sen kan det vara bra att vara aktiv på fiskeforum, ha en bra attityd så att folk liksom börjar tycka om dig. Så att de kanske vill anställa dig. Sen att skaffa bra kontakter och att vara väldigt trevlig. Då får du en bra status hos de andra i sportfiskebranschen. Ja, och nu ska jag prata om tjejer bland, ja, status bland tjejer. Ja, som ni säkert känner igen så kan man få väldigt många likes på till exempel lättklädda bilder, djupa texter, när de är på resor utomlands och så. Och även fritidsintressen. Och när de kanske blir ihop med en kille eller när jag har tagit slut i en relation. Och även upplevelser. Till exempel karuseller och liknande. Det som också är viktigt att tänka på är att man inte låta upp dåliga bilder som en... Om man är i sportfiskebranschen och låter upp en bild av en död lax eller en död gädda, det är inte så bra för en själv om man är in i sportfiskebranschen. Eller har en bra status i sportfiskebranschen, så sjunker man. Man ska även inte lägga upp bilder när man är full eller saker som bryter mot lagen. Detta förstör bara ditt rykte och folk kommer tycka illa om dig. Tänk dig själv att arbetsgivare ser en bild på dig när du är ute och super eller bryter mot reglerna. Skulle han vilja anställa dig då? Vänta då, vi lyssnar.